Välkommen tillbaka Det här är potenser med räknare Om du vill hänga med så går du till sidan 51 sen följer jag därefter. Okay. Kanske det tycker man att det är lite löjligt att gå igenom potenser med min räknare ja, Det klarar man allihopa. Men för att uh, kanske det här du jobbar ensam och det är distans och du har ingen tillgång till um, lärare så Det bästa är att du ska lära dig vilka symboler som finns i din miniräknare. Jag har olika miniräknare så jag har olika symboler men ungefär ser de ut så här. Det ser ut så där. Eller X så och sen det finns en ruta så. Eller skriver man X upphöjt till i. eller i upphöjt till X, det beror på vilken modell du har. Den som jag har i din i min dator som, som är, ingår i, i paketet då så har jag den här vetenskaplig räknare som du ser här och då använder jag dessa det här. Det finns 10 upphitt till X där därför det är 10 potenser så det går bra men jag ska inte använda den därför att det, kan, det är inte säkert att det är bara 10 baser jag vill ha vilken bas som helst så jag ska använda den här. Så so, vad skulle man göra då med dessa olika? Så so, man skriver man så här 45 multiplicera med 9 multiplicera med 10 och sen uppskjut till 30 så so, måste man göra. Eller om du vill använda dessa, den här nästa, så so 45 multiplicera med 9 multiplicera med 10 uppskjut till så skriver man den här. En ruta där och så skriver man 30 där uppe. Eller exakt samma som det första så har vi 45 multiplicerat med 9, 9 multiplicerat med 10 men istället av att vi tar den här då tar vi x upphöjt till y istället och sen skriver vi 30 där. Så vi ska titta hur, hur det ser ut om vi ska göra det. Så vi har 45 Multiplicera med 9 Multiplicera med eh, 10 uppskick till, eh, till. Alltså den här eh, 30 Okej okay. Så ser du lika med där Så 4,05 e plus 32 är större 4,05 e plus vad de flesta eh, miniräknare skriver e där. Antingen i stort e eller i litet e. Den här e där, Då kommer att lära dig något e något annat sen. Men den här e här är det exponent. Och det är här är hela tiden baserat på 10 potens. Så har vi 4, 0,5, 0,5, multiplicerar med 10 och till 30. Kom ihåg det, den här E kan du skriva 10 10 och plus betyder att det är positivt 32. Okay? Det är ett stort tal. Vad händer om det är ett litet tal då? Om vi skulle prova den med, med min miniräknare igen. Så har vi 45 Multiplicera med 9 Multiplicera med eh, 10 Upphöjt till eh, 50 Därför jag här negativt, det är därför jag måste använda eh, parentes. Kanske behöver man inte i din miniräknare. Men om det behövs så du måste göra så. Så har jag, som du ser ju. Vi har 4,05 E negativ negativ 48 står där. Det betyder att du har Litet tal, väldigt litet. 4,05 multiplicerat med 10 upphöjt till negativt 48. Väldigt litet tal. Och sen du kan räkna också naturligtvis direkt med din miniräknare med den här. Det är inga problem. Vad du kan göra, här skriver du så här 6,25 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 dividerat med 2,5 multiplicerat med 10 upphöjt till upphöjt till negativ 3 om det är det behövs skriver du även parentes där. Så det är två parenteser där. Ska vi titta på min miniräknare hur skulle det se ut. Så har vi eh, 6,25 Ja, Jag skulle ha parentes ja. 6,25 Multiplicera med 10 upphöjt till 3 så parentes där. Dividerat med 2,5 multiplicerar med 10 upphöjt till. Därför lägger jag har negativ, min miniräknare min säger att jag måste göra det här. Negativ. 30 och sen negativ där. Så tar jag där. Så ser jag att jag har 2,5 över för 30 negativt 3 ska det vara. Ja. Det är därför det är jättemycket. Äh, Men jag skriver 30 här då. Negativt 30. Så fick vi äh, 2,5 e, e plus 33. Det betyder att vi har 2,5 eh, multiplicerat 10 upphöjt till positivt 33 Men ibland, man behöver inte ha mina räknare hela tiden. Så om jag skulle skriva 30 där nu då, därför att det är den som vi har använt. Så har jag bara, om jag skulle bara dividera den nu då. Så, så har jag 6,25 dividerat med 2,5 då vet jag att det är 2,5 så har jag 2,5 Multiplicera med 10 uppskick till 3 så det här med negativ 30 Så får jag 2,5 Multiplicera med 10 uppskick till 33 Så Jag tycker att det är jättekrångligt att använda miniräknare med alla 10 uppskick till Så det bästa du kan göra är Du ska bara räkna de här utan med 10 så om vi skulle räkna den. 1 dividerat med 1,2 1,2 dividerat med 4,8. Du vet att det är 0,25, det är en fjärdedel. Så har vi 0,25 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 1 Subtrahera med negativ 4. Så har vi, därför är det är division 0,25 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 heter den. Men den här är mindre än 1 så vi måste göra flytta kammartecken där så har vi 2,5 multiplicerat med 10 upphöjt till negativ 1, det var ett litet tal. Så vi måste ha negativ exponent multiplicera med 10 upphöjt 3. Så har vi nu 10,5 multiplicerat med 10 upphöjt till jag tycker att det är mycket mycket lättare att använda eh, på det här sättet. Inte använda mer, mer räknare hela tiden. För hela. Därför att 10 potens det är jättelätt att räkna. Okej okay. och sen när du är redo så går du till eh, vilken, vilken sida är det nu då? Eh, 53 Sidan 52 och 53 och det är 1200 till 12 111 som vi då kommer att ja, räkna. Och Vi ses till nä nästa genomgång. Ha det så bra.